har vi närmat oss. Men vi är faktiskt där, vi är där. I vår sista låt. Med det så vill vi tacka så hemskt mycket för att ni har varit här och delat den här kvällen med oss. Ge en stor applåd en gång till Claes Lindqvist. Kanadas musiker. Sjunga för er. Köp skivor, följ oss på Instagram och Facebook.